Då är vi återigen igång med STHL, avslutande omgångarna ikväll mellan AIK och Frölunda. Bra första period, har haft möjligheter här. Ja, och där slinker den in och Frölunda tar ledningen. Och det är föga förvånande Michel Karvinen som kliver fram. Karvinen, han försöker nypa till på nytt här. Dalen, och nu är det väldigt läckert spel. Här är ytterligare en gång Andrea Dalen till Michel Karvinen. Och det går undan här. När Frölunda alltså utökar sin ledning till 2-0 här. Den här säsongen i just andra perioden. Minst två mål i samtliga andra perioden. De här mötena syns emellan. Född 2007 alltså, Elsa Åberg. Perroj! Oh, skickar in den med en backhand. Det är inte ofta man ser. Från den där distansen så kan Lillian Perroj. Det där var faktiskt en superb möjlighet för Sofie Lundin. Istället så klingar det till och den... Starkt gjort där. Oj, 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 oj! Ja, vilket mål här från... Ytterligare avslut i slutsekunderna, men den sticker inte in för Frölunda. Men man kan glädja sig över att...